Här har vi fotografen, så ni vill nu med en bilder. Då tar jag nu. Ja. Han är redo. Ja. Jag vet att ni byter ut schyssta bröder mot schyssta Gunnar. Ja. Ja. Den din moder fäste är i huset, fäst i huset. Schyssta Gunnar fixar mat och ljuset, även ruset. Tack, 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 tack så mycket, stort tack, tusen tack. Skål Gunnar! Tack för allt. Så gott.